Jaha, då är det slut på första mässdagen på IVA-mässan här i Nürnberg. IVA-mässan är alltså en branschmässa, den största i Europa i alla fall, och om inte störst i världen så näst störst efter SHOT Show i USA. Och här träffas, det är en ren branschmässa, och här kommer alla som är i den här branschen, oavsett om man tillverkar knivar eller kikarsikten eller jaktkläder eller jaktfilmer som jag gör, eller lockpipor som PA gör, så är man här för att presentera sina produkter för andra, träffa nya kontakter och återknyta till gamla kontakter. Här är väl en drygt 1000 utställare och det kommer en 30 000 besökare under de här 4 dagarna. Så nu är första dagen över. Vi tänkte vi skulle följa upp imorgon och titta på lite produkter, lite nya spännande nyheter. Så vi återkommer imorgon igen.